Hej och välkomna till ABC Persisk Mat. Idag ska jag laga julgodis. Jag vet att det är väldigt tidigt. Och det kanske är så att vi blir utan just på julafton. Bara för att jag har gått och nallat hela tiden. Men det här är väldigt enkelt, så det tar inte så lång tid att göra. Och det är få ingredienser egentligen. Det består av torkade frukter. Man behöver inte liksom laga det i ugn eller så. Utan det man behöver göra det är att blanda torkade frukterna. Ha i nötter om man så önskar. Och sen så är det ju väldigt, väldigt så här flexibelt. Så man kan ju lägga i egentligen det man själv gillar. Men basen är ju torkade frukter. Och ett visst förhållande när det är alltså sammansättning. När det är russin, dadlar, fikon och så är det aprikoser och så vidare. Och egentligen så har du, kan du ha i det som du själv gillar. Ibland kan jag smaksätta det med lite konjak eller cointreau eller någonting annat, och ibland så låter jag bli det. Så det är verkligen upp till dig hur du vill egentligen göra det här. Dessutom så kan man, alltså som jag har gjort nu, så har jag doppat dem i choklad. Men det behöver man inte, utan man kan också rulla dem i kokos eller hackade nötter eller någonting annat. Så egentligen, så om du bara vet hur man ska göra det här, så kan du sätta din egen prägel på det. Så låt oss börja och se hur enkelt det egentligen är. Här ser ni vad som behövs. Jag har använt fikon, aprikoser, dadlar och russin. Men ni kan använda vilka torkade frukter som ni gillar. Och så har jag hasselnötter och valnötter. I det här har jag använt valnötter, men ibland så sätter jag en hel hasselnöt mitt i den här smeten av torkade frukter. Så det är valfritt. Och sen är det havregryn, smaksättning och så choklad och doppade ni. Och smaksättningen är kardemumma och så apelsinpulver. Men ni kan använda också rivet skal av en apelsin eller mandarin eller citron, det som ni föredrar. Kör torkade frukten i en mixer. Och ni kan välja att göra det grovt eller finfördelade. Kör det i omgångar, eller om ni har en stor mixer så använder ni det alltihop på en gång. Tillsätt sedan havregryn, och här använder jag hackade valnötter. Och sen så smaksättningen som består av då apelsinpulver som jag använder och kardemumma. Blanda det riktigt väl. Så att allt inkorporeras med varandra. Sedan så en tesked ungefär, så mäter ni upp det och sen rullar det till små köttbullar. Och jag valde att då platta till mina lite grann, för jag tyckte det var lite lättare att hantera. Men ni kan också välja att liksom sätta en hel hasselnöt mitt i. I så fall så är det lite svårare att sätta i tandpetare. Ja, så här såg det ut innan jag skulle doppa dem i chokladen. Och så in i kylen 30 minuter så att det så att säga hårdnar till lite grann. Och så ska vi ha chokladbad. Då är det en kastrull med varmt vatten i. Och sen en skål ovanpå med chokladen i. Och det tar ungefär 30 minuter om ni har det på medelvärme innan den smälter. Då förbereder jag en kartong med att göra lite små hål här och där. För att då kunna sätta i de här godisbitarna då. Så jag doppade och så sätter jag det ovanför äggkartongen. Och som jag sa, man kan också välja att ha en hel hasselnöt mitt i. Och så göra det som en köttbulle och så doppa hela köttbullen utan de här pinnarna. Och så här såg äggkartongen ut innan då jag satte in det i kylen ungefär 30 minuter igen. Sen är det bara att avnjuta det, och det är gudagott. Här har jag, ser ni mina två olika sorter. Ena med hasselnöt mitt i och andra den här blandningen. Som vi säger i Iran, nosheddan, eller smaklig. Okej, jag hoppas att ni gillade det här receptet. Om så, överväg gärna att prenumerera och glöm inte ge tummen upp.